Hej och välkommen till dagens video. Idag så tänkte jag att vi skulle köra ett litet vinyasa flow tillsammans. Jag tänkte att det inte kommer bli så långt, men ändå att vi känner att vi får upp lite fart i kroppen och får röra lite på oss. Så det här är ett perfekt pass när du känner att du kanske saknar tid men ändå vill röra lite på dig. Men börja med att sätta ner i en position som passar dig, kanske med benen i kors i skräddarens position. Sträck på ryggraden. Bli riktigt lång. Tänk dig som det här som en tråd som fäster sig på huvudet och drar dig upp emot taket. Och slut ögonen bara en liten stund. Försök att connecta dig med din andning. Känn efter hur inandetaget kommer in genom näsan och ner och fyller lungorna. För att sedan göra om till ett utandetag och komma hela vägen ut genom näsan. Och efter nästa utandetag så kan du öppna ögonen. Försök att ha med den här connection genom hela ditt yogapass. Så känner du någon gång att du tappar bort dina andetag, så försök bara att komma tillbaka till där du var med ditt andetag. Och är det så att någonting går för fort och du tappar bort, så gör inte det någonting, utan bara hoppa in igen och försöka att anpassa det här efter dig. Men vi kommer upp och ställer oss längst fram på våra yogamatta. Fötterna höftbrett isär, gunga lite fram och tillbaka. Hitta din mittpunkt, bergets position. Andas in, sträck på händerna och låt handflatorna mötas. Andas ut, fäll dig framåt, böj gärna på knäna här. Andas in, händerna på smalbenen, för blicken framåt, förläng ryggraden. Andas ut, händerna ner i mattan och kliv tillbaka till plankas position. Sätt ner knäna i mattan om det är för tungt att ta dem uppifrån mattan och gunga lite framåt tillbaka. Andas ut. Ner genom en fyrsidig stavposition. Hela vägen ner i mattan. Flytta ut händerna en bit ifrån kroppen och vända sin. Tryck ifrån med händerna och kom upp. Andas ut ner i mattan. Andas in kobra. Tryck händerna i mattan och kom upp. Andas ut. Andas in. Och andas ut. Flytta in händerna igen bredvid revbenen. Stopp under tårna och tryck dig tillbaka till plankans position. Och sedan till en nedåtgående hund. Trampa ut en fot i taget. Det gör ingenting om hälarna är ner i mattan eller en bit uppifrån mattan. Och du kanske vill hitta en liten lugn här, där du bara står helt stilla. Andas in, kliv fram med båda fötterna emot händerna. Förläng ryggraden. För blicken framåt. Andas ut, stående framåtfällning. Andas in, cirkla upp händerna mot taket. Låt handflatorna mötas. Andas ut, tillbaka till bergets position. Skaka ut det lite. Sätt händerna mot bröstet. Andas in, lägg tyngden på höger fot och böj dig framåt i krigare tre.
Håll balansen. Jag får lukta lite på mina vassstrån här. Andas ut, sätt ner vänster fot i mattan. Försök hålla balansen. Högt utfall. Det är inte varje dag balansen är med. Alla ramlar någon gång. Gunga lite på bakre foten. Och vi andas in. Andas ut, öppna upp i krigare två. Vänster fot ut mot sidan. Böj ordentligt på höger ben i 90 grader vinkel. Om det är svårt så kom lite högre upp. Sträck ut armarna åt sidan. Sänk axlarna. Andas in, fredlig krigare. Vänster hand på vänster ben. Höger arm upp över örat. Andas ut, båda händerna ner i mattan på varsin sida om höger ben. Lågt utfall och gunga lite här fram och tillbaka. Kliv tillbaka till plankans position. Din variation av fyrkedjig stavposition. Andas in, uppåtgående sjund eller kobra. Andas ut, nedåtgående hund. Och trampa ut fötterna. Eller så står du bara helt stilla. Andas in, kliv eller hoppa framåt. Förläng ryggraden, halvstående framåtfällning. Andas ut, stående framåtfällning. Andas in, cirkla upp händerna mot taket. Låt handflatorna mötas. Andas ut, händerna längs med sidan. Bergets position. Rätta till något om du behöver rättas till. Skaka ut kroppen lite. Och vi går över på andra sidan. Så lägg tyngden på vänster fot. Sätt händerna framför hjärtat. Upp med höger, luta dig framåt, håll balansen. Krigare tre. Om det var svårt med balansen på andra benet, andas ut och försök nu att hålla balansen bättre när du kommer upp i ett högt utfall. Gunga lite på bakre foten. Sträck upp armarna mot taket. Andas in och andas ut. Öppna upp i krigare två. 90 grader vinkel på vänster ben. Sträck ut armarna åt sidan och se till att de inte kommer upp till öronen utan sänk axlarna. Andas in. Andas ut. Höger hand. På höger ben, vänster arm, upp över huvudet, fredlig krigare. Andas ut, händerna på varsin sida om vänster fot. Lågt utfall. Gunga lite fram och tillbaka. Öppna upp i höften. Och vi kliver tillbaka till plankans position. Det är en variation av fyrkedjig stavposition. Kanske knäna ner i mattan. Andas in, uppåtgående hund eller kobra. Och andas ut, nedåtgående hund. Trampa ut. Andas in, kliv eller hoppa framåt med fötterna emot händerna. Halvstående framåt, fällning för längre i graden. Andas ut, stående framåt, fällning. Andas in, sträck upp händerna mot taket och låt handflatorna mötas. Andas ut, händerna längs med sidan. Rätta till, skaka ut, gör det du behöver göra.
Andas in, sträck upp händerna, låt tandflatorna mötas. Andas ut, stående framåtvändning. Andas in, vi förlänger ryggraden. Andas ut, plankans position. Stanna här, antingen knäna i mattan eller uppifrån mattan. Och vi går över till en sidplanka. Så är det här för tungt, så sätt ner höger ben i mattan och rulla över på sidan och sträcka upp vänster arm. Om du är en full sidplanka så rulla över på höger sida om höger fot. Sträck upp vänster arm mot taket. Antingen fötterna på varandra eller vid sidan av varandra för att hålla balansen. Och du kommer ner med vänster hand i mattan. Gör samma sak på andra sidan. Sträck upp höger hand mot taket. Kom ner med höger hand i mattan. Och vi rullar över på höger sida igen. Men tar ett kliv bakåt med vänster fot, stoppar ner på utsidan av höger fot och kommer in i wild thing. Öppnar upp bröstet mot taket och sträcker ut vänster arm ovanför huvudet. Rulla tillbaka till plankan. Pausar här, rullar över på andra sidan. Höger fot. Ta ett kliv åt sidan och öppna upp bröstet mot taket. Håll balansen. Kom tillbaka till plankan. Fyrkedjig stavposition. Andas in uppåtgående hund eller kobra. Och nedåtgående hund. Andas ut. Trampa ut. Hitta tillbaka din andetag. Andas in upp med höger fot. Treben tunt upp mot taket. Böj på höger ben. Och börja cirkulera höften. Rulla knäskålen som att du gör som en cirkel. Andas ut, ta ett kliv fram med höger fot och placera den i mellan händerna. Hitta balansen och kom upp i ett högt utfall. Upp med händerna mot taket och sjunk ner. Andas ut, händerna ner i mattan. Fyrkedjig stavposition. Andas in uppåtgående hund eller kobra. Och andas ut, nedåtgående hund. Andas in upp med vänster ben, treben tunt, böj på benet och cirkulera så att du gör som en ring med knäskålen. Och kliv sedan fram med vänster fot, placera den mellan händerna, hitta balansen här innan du tar upp ett högt utfall. Sjunk ner. Andas in. Andas ut. Händerna ner i mattan. Tillbaka till plankans position. Fyrkedjig stavposition. Andas in uppåtgående hund eller kobra. Andas ut nedåtgående. Trampa ut om du vill ha utsträckta bakben eller om du vill vara stilla. Känn efter vad du behöver. Andas in. Andas ut. Sätt ner knäna i mattan. Sätt dig tillbaka på hälarna. Händerna på benen. Slut ögonen. Känn om du har fått upp lite temperatur i kroppen. Thank you.
Och vi kommer ner och sätter oss ner på rumpan. I samma position där vi började, eller så sitter du kvar på knä. Andas in. Andas ut, sucka ut luften genom munnen. Låt axlarna sjunka neråt. Andas in genom näsan. Andas ut, sucka ut luften. Andas in, in genom näsan. Andas ut, sucka ut luften. Och du kan öppna ögonen. Jättebra jobbat. Snyggt att du tog dig igenom det korta flowet. Och det kändes riktigt bra i min kropp att få komma upp lite i temperatur och få känna att jag sträckte ut mig lite samtidigt. Andas in, sträck upp händerna och låt handflatorna mötas. Andas ut, händerna till pannan. Försök att tänka lätta, ljusa och kärleksfulla tankar. Ner emot hjärtat. Försök att bara känna lätta, ljusa och kärleksfulla känslor. Och så till munnen. Försök att betala lätta, ljusa och kärleksfulla ord till dig och till andra i din omgivning. Namaste. Och tack så jättemycket för att du ville yoga med mig. Prenumerera jättegärna på kanalen. Om du vill ha videos längre än en halvtimme så bli medlem, för att då har du tillgång till alla videos på den här kanalen. Och söker du efter mer privatpass eller någonting så har jag det på min hemsida yogisen.se. Tack så jättemycket för att just du tittar på mig och gillar den här videon. Skriv en kommentar. Allting du gör spelar så stor roll. Tack igen för att just du har tittat.